Uppgift nummer 6, lös ekvationen A där. Har vi 6x är lika med minus 5 är lika med 4x, och därmed 9. Och jag ska samla alla x först. Så 4 är det minsta, den här 4 är det minsta, så jag ska göra den till 0. Jag subtraherar den med 4x, med 4x. Så får jag 2x, den här blir 2x, den 6 minus 4 är 2. Subtraherar med 5, den här gången blir 0, är lika med 9. Jag vill inte ha minus 5 där, så jag ska göra den till 0 också genom att addera 5. Så den här är 0. Så har jag 2x är lika med 14. Nu där vi båda led med 2. Så har vi x är lika med 7. Ni kan testa. Vänster led är 6x minus 5. Är lika med 6 multiplicerar med 7 minus 5. Så får vi 42 minus 5 är 37. Höger led är 4x, subtraherar med, adderar med 9, är lika med 4, multiplicerar med 7, adderar med 9. Så har vi 28, adderar med 9, det är 37. Så höger led är lika med vänster led. Ska vi titta på B. 7. Multiplicerar med x minus 3 är lika med 35. Det finns två sätt att göra den här. Jag ska göra det senare. Så här vi multiplicerar vi in 7x. Subtraherar med 7 multiplicerar med 3 är lika med 35. Så 7x subtraherar med 21 är lika med 35. Jag vill inte ha negativ 21 där, så adderar jag med 21. Båda led. Det blev lite tokigt. Är lika med 35. Jag vill inte ha negativ 21, så adderar jag 21 båda led. Så den här blir 1, så har jag 7x är lika med 56. Dividerar jag båda led med 7. Med 7. Så har jag x är lika med 8. Kan man göra det på annat sätt? Jo, det kan man göra. 7 multiplicerar med x subtraherar med 3 i parentes är lika med 35. Man kan dividera direkt med 7. Så att den här blir 1. Så har jag bara x minus 3 är lika med 5. Jag vill inte ha 3 där, så adderar jag båda led med 3. Så har jag x är lika med 8. Ni behöver inte göra samma sak som jag har gjort här. Därför ni har löst den i två olika sätt. Och ni fick samma. Det måste vara